huvudverb och hjälpverb. Oh no! Hjälpverb can be in different tenses, in different forms of verb. But before we go into these two topics, I need to mention one important thing. For can be as may, so when we are allowed to do something, and when we say that we shall do something. And here, in this example, nu får ni vara tysta, so now you should be quiet. Tjena! Det är mig, podcasterska Katarina på Måsmarkanalen. Och idag fortsätter vi att kämpa oss svenska. Och vi kommer att arbeta över grammatik. Eftersom det är aldrig nu av grammatikpraktik och grammatikkunskaper. Så jag vill prata idag om hjälpverb. Och för mig det har varit ganska, inte svårt, men tricky ämne när jag började med min svensk studie. Så jag tänkte att det kommer att bli bra för att dela den här informationen med er, och du kan gärna följa mig med idags praktik. Så jag kommer inte ta ingen av tid, men du behöver att slå på knappen för att inte missa sådana videor ägnande åt grammatik. So, huvudverb och hjälpverb. But before we go into these two topics, I need to mention one important thing, that there can be no sentence in Swedish language without at least one verb. That's very important. Then thing that I need to also mention is that verb can be in different forms, such as infinitive, imperative, presens, preteritum, and supinum. And if you have just wondered what are these forms of verb and what does it mean, then I guess this video is going to be a bit like at the next level, and you need to come back to this video first to learn the basic information about using of verb and forms of verbs, of course. So you're most welcome to learn a bit of basics and then of course come back to this video and improve your Swedish language. So we will go to the theory, and theory says that huvudverb är verb som kan stå in samma. So the huvudverb, the main verb, is the verb that will stand itself. So it can be used alone. For example, komma, and the example kom hit, so come here. Äta, Per äter på jobbet varje dag. Studera, jag studerade engelska i London 1988. If we're talking about huvudverb, and now hjälpverb. And form focus says that hjälpverb är verb som man använder framför andra verb. And one important thing here to mention is this sentence. Följande hjälpverb står med ren infinitiv. So with clear infinitive, which means it stands utan att. So it will be without the att. Without att. So let's look at some of hjälpverb, which we can see they are in different forms. So we will make it here like a table. And I will write here infinitive.
Here will be presens. It will be preteritum and supinum. So one of the things that I wondered when I started learning Swedish, it is that how modal verbs, hjälpverb, can be in different tenses, in different forms of verb. That was a bit strange because in English we can say can, could, shall, should, and I think that's it. But in Swedish, in comparison to English, verb can be that, so we need to know that. So first is kunna, kan, kunde, kunnat, which is translated as can. Then we have vilja, vill, ville, velat, which is translated as want. And I don't like, if I can say so, or hate this verb because I think I still do a lot of mistakes when I use at after vill, because in English it is the simple verb want, but in Swedish it is hjälpverb, and it's so confusing, but we need to make a big effort to explain ourselves that Swedish is not the same like English, and English is not the same like Swedish, so we need to learn how to separate it. But it's so interesting how our brain works during learning the other language. And by the way, I don't know if you are the first time at my channel, but if you are, then I must tell you that there is a podcast devoted to bilingualism, and you can check it by the link in the corner and get some Swedish listening and some information about how cool we are, people who are learning not only Swedish language, but in general, all the people who are learning some more language or languages beside mother tongue. So let's come back. Vilja, vill, ville, velat. Want. Måste, måste, måste. And we need to pay attention that måste cannot be in infinitive form, which is a bit obvious. And måste, guess what is the translation? Of course, it will be translated as must. Then we have får, fick, fått, which will be translated as may, or shall, I would say, which is also quite a tricky verb because this verb får can be both as hjälpverb and as a simple verb, as a huvudverb, because it can be translated as get when you say that you get something. Next verb is skola, ska, skulle, skolat, which will be translated as would. And also this verb you will be using when you want to say something in future. For example, I will do that, and you will say jag ska göra det. So would or will, would. And the last verb is böra, bör, borde, bort, which will be translated as should. And as we can see that after all of these verbs, we will be using infinitive, but without at, which is very important to remember. Then we can check some more verbs that can go together with clear infinitive, as they call it here. For example, bruka, brukar, brukade, brukat. And this verb is translated as usually. Yeah, that sounds crazy, but in English we have a verb which is translated as usually,
In Swedish, we have verb that can be translated as have a habit to do something, or is used to do something, or maybe no, is used to do something can be wrong. Or you can translate it as like normally, tend to, usually, as I already said. So yeah, in English there is no verb, or maybe you can say it like I used to, but I'm not sure that it's very correct and it's right translation. But otherwise, brukar, it's usually. Yeah, sorry, I know that it sounds crazy, but that's Swedish. Okay, so bruka, brukar, brukade, brukat, plus also infinitive without att. And we also have behöva, behöver, behövde, behövt, which will be translated as need. And here it's a bit close to English because it's logically. And in English we also say, I need to do something. Yeah. There is a possibility to say to after need, but we are not talking about this moment, about English. I just want to make connecting the dots for you, so it's going to be easier for you to learn Swedish language. So behöva, behöver, behövde, behövd is need, and it works the same as modal verb need in English. Then we have two hjälpverbs, two modal verbs, such as ha and vara, which is have and to be. And they also can be as ha, har, hade, or they can be or vara, var, varit. And here it's important to notice that ha, har, hade will be used with supinum. It is when we want to say something in perfect or plusquamperfekt. And vara, var, varit will be used with perfect participe. So when we want to say that something is done. And by the way, I also have the video devoted to perfect participe, so you can check it by the link in the corner. So let's go on and check some more grammar. So let's go through the examples devoted to modal verbs, and the situation looks like this. So we do like this. Kunna, as we know, it's can, and we have examples like jag kan spela piano. Jag kunde inte komma igår. And on the right side of the table we have an explanation when we are using these modal verbs, but I think since we are translating it, it's quite obvious that can we are using when we can do something, when we have ability to do something. So I'm not sure that I will go into that part. Okay, then we have vilja. Jag vill sova nu. I want to sleep now. Again, you remember, after vill, we don't use at. Don't do my mistake. När jag var liten ville jag bli polis. The next verb. Måste. Vi måste arbeta nu. Men ni behöver inte arbeta. Igår måste jag åka till höghuset med lillan. So they make an explanation here that var jag tvungen att, so I was forced, I had to do that. Du måste vara tyst. And also here we have nice information that we need to mark it. So here they say that måste inte will be changed with behöver
or behövde inte. So in Swedish we shouldn't or shall not say måste inte. So we need to say behöver inte, because I think it's a bit of cultural thing, because we don't owe anything to anyone and we don't have to do anything to anyone, and that's why they use behöver instead of måste. Behöver inte instead of måste inte. Men okej, we go on, and the next modal verb is få. For example, Ole får köra bil. Han har körkort. Kalle fick låna pappas bil igår. Nu får ni vara tysta. So here they showed what I explained, that for can be as may, so when we are allowed to do something, and when we say that we shall do something. And here in this example, nu får ni vara tysta. So now you should be quiet. You have to be quiet. Får jag låna telefonen? Ja, visst. So may I borrow your phone? Next one. Skola will be used in such cases. Det ska bli regn imorgon. As I said, it is used. This example is when we use ska in future. So it will be the rain tomorrow. Vi ska åka till Paris imorgon. So again, future, because we have ska and then we have huvudverb in infinitive form without at, which is important to remember. Then we have example. De sa att de skulle gå på teater. So they said that they would go to the theater. So it is the same like future, but in past. And the last is du ska vara hemma före 10. And in this case, ska will be translated as should or shall. And we can translate it together. You should be home before 10 o'clock. Before 10 o'clock. But they didn't say morning or evening. The next verb is böra, which is translated as should or shall. And example sounds like du bör stanna hemma om du har feber. So you shall stay home if you have fever. So it's like a rule. The rule, prescription or the rule. Doktorn sa att jag borde sluta röka. Doctor says that I should stop smoking, quit smoking. Again, so it is like maybe not a prescription, but like a recommendation that you should stop smoking. But actually, I think everyone who is smoking, they see these horrifying pictures and they know the consequences. So it's up to everyone to choose. Let's move on. Behöva. Jag behöver vila i en stund. So I need to get rest for a while. Eva behövde dricka mycket efter träningen igår. So again, she needed to drink a lot. Behöver jag komma imorgon? But here, behöver works as måste. So, should I come tomorrow? Do I need to come tomorrow? Nej, du behöver inte komma. So we remember that when we want to say that someone don't have to do something, we don't say måste inte, we say behöver inte, which is good to remember and repeat it once again. And the last, we have ha and vara, which will be in sentence like this. Har du sovit gott? Ja. So we can see that here we have har
plus sovit, which is in supinum form. När jag kom hem hade min man lagat mat. Plus kvamperfekt. Hade, lagat. Hade, hjälpverb, lagat, supinum form. And vara. Boken är beställd i mitt namn. So the book is ordered for my name. Rummet är beställd i mitt namn. So the room is ordered for my name. Biljetterna är beställda i mitt namn. So tickets are ordered for my name. And now you know that we will go into the practice, so you press pause and take your time to do the exercises and then play back to see the answers that I have and we can check them together. So, vad ska Jens göra imorgon? Han ska åka till Köpenhamn. Lisa är bara 7 månader. Hon kan inte gå. Jag lånar en cigarett av dig. Jag har glömt mina hemma. Får jag låna en cigarett av dig? Ja, visst, varsågod. Martin har inte något körkort, så han får inte köra bil. Vad ska vi ha till middag? Fisk. Jag inte har något mat idag för jag tycker inte om fisk. Jag vill inte ha någon mat idag för jag tycker inte om fisk. Man inte spela fotboll när man är förkyld och har feber. Man bör inte spela fotboll när man är förkyld och har feber. Är den stolen ledig? Ja, visst, du sätter dig där. Du kan sätta dig där. Jag städar på fredagarna. Jag brukar städa på fredagarna. Du simma. Kanske kan du simma? Och jag simma minst en gång i veckan. Jag brukar simma minst en gång i veckan. Du göra som jag säger. Du måste göra som jag säger. Eva gå hem för hon tycker att det är tråkigt i skolan. Eva vill gå hem för hon tycker att det är tråkigt i skolan. Vad du går? Jag går till kiosken. Du köper en kvällstidning till mig. Ja, visst. Var ska du gå? Jag ska gå till kiosken. Kan du köpa en kvällstidning till mig? Ja, visst. Erik spelar på lotto varje vecka. Erik brukar spela på lotto varje vecka. Han vill så gärna vinna. He wants to win so much. Han vill så gärna vinna. Varför har jag fått parkeringsböter? Man
inte parkera här. Man får inte parkera här. Vi tar med oss våra böcker imorgon. Vi ska ju gå på studiebesök. Måste vi ta med oss våra böcker imorgon? Vi ska ju gå på studiebesök. Aha, we have continuing. So you press pause here. And we go on. Nej, ni, we remember we cannot say måste. We need to say behöver. Nej, ni behöver inte ta med er böckerna, men ni ska ta med er papper och penna så att ni kan anteckna. Anteckna, very nice verb to take notes. Man gå till tandläkaren minst en gång om året. Man bör gå till tandläkaren minst en gång om året. Det är bra om man gör det. Jag hinner inte hjälpa dig. Du får faktiskt bädda själv. Jag inte klippa mig, mamma, sa Nils. Jag vill inte klippa mig, mamma, sa Nils. Du klippa dig. Ditt hår är alldeles för långt, sa Hans mamma. Du måste klippa dig. Ditt hår är alldeles för långt, sa Hans mamma. Man betala hyran i tid. Annars kan man bli vräkt. Man måste betala hyran i tid. Annars kan man bli vräkt. Var man röka? Var får man röka? I rökrummet. Alla barn i Sverige gå i skolan. Alla barn i Sverige måste gå i skolan. Du ha kaffe eller te? Vill du ha kaffe eller te? Kaffe, tack. Man äta frukt och grönsaker varje dag. Det är nyttigt. Man bör äta frukt och grönsaker varje dag. Det är nyttigt. Mamma, jag hör en videofilm ikväll. Får jag höra en videofilm ikväll? Nej, min lilla vän. Du göra dina läxor och sen du sova. Du måste göra dina läxor och sen ska du sova. Jag inte laga mat idag. För vi går ut och äta efter jobbet. Jag behöver inte laga mat idag. För vi ska gå ut och äta efter jobbet. Du lånar mig en 100-lapp. Kan du låna mig en 100-lapp? Nej, tyvärr. Jag har inga pengar med mig idag. Vi tyvärr inte vänta på dig. För vår buss går om 5 minuter. Om 5 minuter. Vi kan tyvärr inte vänta på dig. För vår buss går om 5 minuter. Stina har 2 snygga kappor. Hon
inte köpa någon nu i år. Hon behöver inte köpa någon nu i år. Hjälp, jag inte skriva den här övningen. Hjälp, jag kan inte skriva den här övningen. Vänta lite, jag ska strax hjälpa dig. Nu, vi slutar för klockan är mycket. Nu måste vi sluta för klockan är mycket. And we go on working with hjälpverb. And you can press pause if you need. And we start. So the first sentence is: hur ofta brukar du städa? En gång i veckan. Vad du åka på söndag? Vad ska du åka? Du åka på söndag. Jag till Stockholm. And here, very important thing, they say that we have flera alternativ. So sometimes in this exercise we will have possibility to say different ways then. So my alternative can differ from yours. Then, varför du jobbar så mycket? Jag behöver pengar. Here it's easy. Varför behöver du jobba så mycket? Hur ofta man borstar tänderna? Minst 2 gånger om dagen. Hur ofta bör or måste? Hur ofta bör eller måste man borsta tänderna? Minst 2 gånger om dagen. Vid vilken ålder man gifta sig i Sverige? Vid 18 års ålder. Får. Vid vilken ålder får man gifta sig i Sverige? Varför du redan gå? Jag är så trött. Varför vill du redan gå? Jag är så trött. Hur dags du kommer hem till mig? Efter klockan 3, jag slutar vid 3. Hur dags ska du komma hem till mig? Vem du träffar ikväll? Min bror. Vem ska du träffa ikväll? I was just thinking that in this sentence, hur dags ska du komma hem till mig? So maybe we can use ska, but also can be used can. So when can you come home to me? Okay, we go on. Var man köpa en telefonkort i pressbyrån? Var kan man köpa en telefonkort? När ni äta middag på vardagarna vid 5-tiden? När brukar ni äta middag på vardagarna? Varför du så gärna resa till Mexiko? Jag är intresserad av indianernas kultur. Varför vill du så gärna resa till Mexiko? Eller Mexiko kanske. Varför man inte slänga gamla batterier bland hushållssoporna? Batterierna innehåller giftiga ämnen. Varför får man inte slänga gamla batterier bland hushållssoporna? Hur dags du stiga upp för att komma i tid till jobbet? Senast klockan 6.
Hur dags brukar du stiga upp för att komma i tid till jobbet? Varför Per inte köpa vin på Systembolaget? Han är bara 18 år. Varför får Per inte köpa vin på Systembolaget? Hur gammal måste man vara för att få köpa alkohol på Systembolaget? Måste. Hur gammal måste man vara för att få köpa alkohol på Systembolaget? 20 år. Varför Axel inte har med sig passet till Danmark? Han är svensk. Varför behöver Axel inte ha med sig passet till Danmark? Varför Marco inte arbetar i Sverige? Han har inget arbetstillstånd. Varför får Marco inte arbeta i Sverige? Varför du kör så fort? Jag är försenad och mitt plan går om 10 minuter. Varför måste du köra så fort? And one more exercise is devoted to hjälpverb, but it will be devoted to changing from presens till preteritum. So we have the sentence that we need to change for preteritum form. So, Mikael vill inte äta för han är inte hungrig. Mikael ville inte äta för han var inte hungrig. Lena och Rickard vill gå på bio men de har inte några pengar. Så Lena och Rickard ville gå på bio men de hade inte några pengar. Vi ska hälsa på mormor för hon är sjuk. Vi skulle hälsa på mormor för hon var sjuk. Camilla kan inte komma på min fest för hon har ingen barnvakt. Camilla kunde komma på min fest för hon hade ingen barnvakt. De små barnen på dagis måste stanna inne för det är så kallt ute. De små barnen på dagis måste, it stays the same, måste stanna inne för det var så kallt ute. Åsa ska köpa en ny klänning för hon är bjuden på bröllop. Åsa skulle köpa en ny klänning för hon var bjuden på bröllop. Jag måste ta bussen därför att det regnar så mycket. Jag måste, stays the same, ta bussen därför att det regnade så mycket. Jag kan inte gå ut i regnet för jag har inget paraply. Jag kunde inte gå ut i regnet för jag hade inget paraply. Lasse får inte köra bil för han har inte något körkort. Lasse fick inte köra bil för han hade inte något körkort. Jag måste sluta röka därför att det är så dyrt. Jag måste
And I forget to say that måste we can also say as var tvungen att, and it will also be correct and will mean as måste. So, jag måste sluta röka därför att det var så dyrt. Bosse vill gifta sig med Anna för han älskar henne. Bosse ville gifta sig med Anna för han älskade henne. Rolf brukar bara dricka en kopp kaffe på morgnarna för han är inte så hungrig då. Rolf brukade dricka en kopp kaffe på morgnarna för han var inte så hungrig då. Du behöver inte hjälpa mig för jag kan göra det själv. Du behövde inte hjälpa mig för jag kunde göra det själv. And we go on and we have one more page. So you press pause here. And we go on. Eva kan sjunga och hennes syster kan spela gitarr. Eva kunde sjunga och hennes syster kunde spela gitarr. Jag vill köpa nya kläder men jag har inga pengar. Jag ville köpa nya kläder men jag hade inga pengar. Ali får inte stanna i Sverige för han har inget uppehållstillstånd. Ali fick inte stanna i Sverige för han hade inget uppehållstillstånd. Jag brukar vara hemma på kvällarna för jag vill inte gå ut. Jag brukade vara hemma på kvällarna för jag ville inte gå ut. Stina måste gå hem för hon mår inte bra. Stina måste var tvungen att gå hem för hon mådde bra. Vi får inte prata så högt för grannarna söver. Vi fick inte prata så högt för grannarna sovit. Så för grannarna sov. Kjell-Arne kan inte åka skidor därför att han har ont i en fot. Kjell-Arne kunde inte åka skidor därför att han hade ont i en fot. Mats ska lämna in sina byxor på kemtvätt eftersom de är smutsiga. Mats skulle lämna in sina byxor på kemtvätt eftersom de var smutsiga. Hanna vill träffa sin pojkvän men hon måste stanna hemma och göra sina läxor. Hanna ville träffa sin pojkvän men hon måste var tvungen att stanna hemma och göra sina läxor. Jag kan inte diska för det finns inget varmt vatten. Jag kunde inte diska för det fanns inget varmt vatten. Matti brukar resa till
Helsingfors ett par gånger om året eftersom han vill hälsa på sina vänner där. Matti brukade... Matti brukade resa till Helsingfors ett par gånger om året eftersom han ville hälsa på sina vänner där. Eleverna får göra svåra övningar för läraren vill att de ska lära sig svenska. Elever fick göra svåra övningar för läraren ville att de ska lära sig svenska. Okej, vi har gjort det. Och jag hoppas att du har nöjt den här processen eftersom vi är liksom study buddies. Eftersom det är så mycket lättare att studera svenska eller något språk tillsammans. Och den sista sak som jag kommer att säga dig är att du vet mer än du tror. Vi hörs jättesnabbt.